ändå bemöta något av det som åklagarna sa kring straffvärdet på de gärningar som läggs Philmon till last. Åklagarnas resonemang innebär att den brottslighet som riktas gentemot Philmon skulle ha ett straffvärde motsvarande ungefär 6,5 års fängelse för en vuxen person. Och det är utifrån då att åklagarna gör gällande att Philmon som vid tidpunkten var 20 år skulle få drygt 5 års fängelse. Jag kan i den delen hänvisa till HD:s avgörande som samtliga föregående talare har varit inne på. Alltså det här avgörandet D1371/20. Där HD har bedömt att straffvärdet för den förberedelsegärningen i det målet ansågs vara 5,5 år. Jag behöver inte närmare gå in på omständigheterna i det målet, men jag kan konstatera att graden av inblandning och position inom ett påstått nätverk är väsensskild mellan Philmon och den person som stod åtalad i HD:s mål. Och straffvärdet på den förberedelsegärning som läggs Philmon till att i det här målet måste anses vara väsentligen lägre än de då 6,5 åren för vuxen som åklagarna gör gällande. Även om man skulle lägga på en meddel till ett grovt vapenbrott. Det om straffvärdet. Sen finns det också en annan omständighet att beakta. I det fall ska jag säga att det blir en fällande dom, vilket jag anser att det inte bör bli. Men Philmon är ju dömd för brottslighet som ligger i tiden efter de här gärningarna. Och det är ju fråga om så kallad nyupptäckt brottslighet. Och då ska ju såklart hänsyn tas till den tidigare domen vid bestämmandet av påföljd i det här målet. Jag vill också kort beröra förberedelsegärningen och det frivilliga tillbakaträdandet och egentligen bara säga det att jag delar advokat Smedbergs och advokat Posards resonemang att det har skett ett frivilligt tillbakaträdande. Det får ju också bäring på ansvaret för Philmons vidkommande eftersom man är åtalad i medgärningsmannaskap för förberedelse till mord. Och jag delar också vad föregående talare har sagt angående vapnen och vilka slutsatser man kan dra av obefintligheten av beslag som skulle kunna tillåta att några slutsatser kring de två svarta vapnens funktionsduglighet skulle kunna dras. Det är helt enkelt inte utrett att det är fungerande vapen och då kan det aldrig bli fråga om ett grovt vapenbrott eller medhjälp därtill som då är det som läggs Philmon till last. Men som jag sa inledningsvis, när det gäller Philmon så är det min uppfattning att tingsrätten oavsett vad inte kan fälla honom till ansvar, vare sig för förberedelse i medgärningsmannaskap eller medhjälp till förberedelse till mord och inte heller för medhjälp till grovt vapenbrott. Klart är ju att det här huset på Hagtornsliden i Borås, det har hyrts i Philmons namn via ett Airbnb-konto i hans namn. Och det är också klart att betalningen för huset har gått via hans PFC-kort, alltså det budgetkortet som han pratade om i förhöret häromdagen. Och klart det är också, det är ostridigt, alltså att Philmon har åkt ner till Borås både den 28 mars och den 2 april. Philmon har nu berättat att han inte har någonting med själva bokningen att göra utan att det är en person som han inte vill omnämna med namn. Som har stått för hela bokningen, pengatransaktioner och kontakter med hyresvärden. Med undantag för de här två sms'en som Philmon har förklarat att han har svarat på. Från Kristoffer Rilets sida. Jag behöver inte upprepa vad han har berättat i övrigt. För det har ju tingsrätten hört. Och hans utsaga blir ju bara aktuell att värdera och bedöma. Om åklagarna har lyckats styrka sitt åtal med den bevisning som har lagt fram. Jag hävdar att åklagarna inte har lyckats styrka sitt åtal mot Philmon. Framförallt inte när det gäller den subjektiva delen. De har helt enkelt inte kunnat styrka ett uppsåt i någon form hos Philmon. Någon av de gärningar som läggs honom till last. Och jag menar att även om tingsrätten skulle anse att det är visat att det är Philmon personligen som har agerat så som åklagarna påstått. Och att det rent objektivt skulle kunna anses utgöra en straffbar förberedelsegärning och eller en medhjälp till ett grovt vapenbrott så brister det ändå vad gäller uppsåtet. Det är helt enkelt inte bevisat att Philmon har känt till några mordplaner eller någonting om de här båda vapnen som enligt påståendet ska ha förvarats på Hagtornsliden. Philmon han har ju inte använt Encrochat och det är ingenting som åklagarna påstår heller. Men det man kan konstatera är ju att all planering både vad gäller
det tilltänkta mordet som sådant. Och när vapnen ska lämnas på Hagtornsliden, det sker ju via Encrochat. Och utifrån det faktumet så blir det ytterst svårt att dra någon som helst egentlig slutsats om att Philmon skulle ha hållits informerad om det ena eller det andra. Jag tror inte ens att åklagarsidan egentligen tror särskilt mycket på sitt eget påstående om Philmons inblandning i det här. Och det baserar jag på det som jag sa sakframställningsvis, att Philmons namn, det är känt i den här utredningen i september förra året, om inte ännu tidigare. Men det är det jag har kunnat utläsa i vart fall. Men Philmon, han grips och anhålls först i månadsskiftet mars-april i år. Alltså ett halvår senare ungefär. Ett tänkbart samband kan i varje fall jag se med det här nätverks-PM:et som finns i målet rörande Rissne-nätverket. Det PM:et, det är ju som advokat Enoksson var inne på igår, daterat den 22 mars i år. En vecka ungefär innan Philmon grips. För mig i vart fall så framstår det som en tänkbar förklaring till varför Philmon egentligen blir intressant i den här utredningen i mars. Att det är först när åklagarsidan får en påstådd nätverkskoppling som Philmon seglar upp som en person som kan misstänkas på riktigt. Det är förstås en spekulation från min sida för vad den nu är värd. Men klart är att Philmon är i vart fall inte misstänkt i det här ärendet in till slutet av mars i år. Jag menar att det är uppenbart i det här målet att man har använt Philmon som en målvakt. Han ska stå på hyran i sitt namn. Betalningen ska göras från hans kort. Alltså alldeles oavsett vem det är som rent faktiskt utför de här åtgärderna. Men det är hans namn som ska figurera. Precis som den här personen som är omnämnd ett antal gånger i den här rättegången, Robin Epanti, fick stå på hyrbilarna. Och han är ju av för mig ganska oklar anledning inte ens åtalad i målet. Och Philmon, han är den person som ska visas upp för hyresvärden. Man måste alltså åka ner med honom när hyresvärden har planerat att åka förbi eller komma förbi. I den här planeringen som sker kring det tilltänkta mordet så använder man sig helt uppenbart av personer som får fronta eller utföra riskfyllda uppgifter. Man använder en unge från trakten, det är ju Robin Epanti då, som hyr bilar. Det är en liten kille som skickas ner med pucken från Stockholm till Borås. Och sen, påstår jag, använder man en kille som beskrivs som Deli för att stå på en bostadshyra via Airbnb. Jag menar att det talas i tydliga språk att Fransson skriver i en Encrochat att han ska boka boende. Men det gör han ju inte, utan det görs ju i Philmons namn. Amazing Sugar frågar ju Milk Lobster, det visade jag sakframställningsvis, om det inte knas att hyra lya. Och när man diskuterar var någonstans i Borås där boendet ska ligga så vill ju Amazing Sugar inte ens söka från sin egen telefon, utan han ska, som det står, ta en killes lur. Och först när han har tagit den här killens lur så skickas bilder på lämpliga boenden i Borås. Det är helt enkelt för farligt att söka på en bostad från sin egen telefon. Det är klart det är knas att hyra lya. Därför behöver man någon som man kan utnyttja att stå på boende. Då behöver man Kille, han som i chatten beskrivs som Deli. Alltså någon som är enligt Slangopedia dum eller efterbliven. Någon som man kan utnyttja helt enkelt för att fronta boendet. Och det faller sig enligt min uppfattning i vart fall ganska naturligt att inte involvera en person som i det närmaste då kan liknas vid en målvakt i så avancerade planer som det var fråga om här. Utan personen som är Deli, den ska man lura i att boendet ska användas till någonting helt annat. Till exempel för att träffa en tjej som man inte kan träffa inom synhåll för hennes familj. Man kan ju dra en viss parallell, tycker jag, till en kurir i narkotikasammanhang som mer eller mindre alltid hålls ovetande om organisationen bakom, planeringen, vad det är kuriren fraktar, hur mycket och så vidare. Det är en strategi för att få jobbet utfört. Precis som det har varit en strategi att låta Philmon ovetandes om det bakomliggande skälet stå för den här hyran.
att han bara är en person som just står på hyran, menar jag, visas av de meddelanden som skickas och som jag pekade på sakframställningsvis. Milk Lobster, som ju enligt åklagarnas påstående är Louis, han skriver till Papito Turco att när ägare vill komma förbi och kolla på lyan så åker VP ner med killen som den står på, lyan alltså. Tydligare kan det knappast bli. Men också i kommunikationen mellan Milk Lobster och Timid Revolver, som man ju, om man får tro åklagarna, är Louis och Belmin, så skrivs det att när Gandhi kommer ner med han som hyrde, då ska Timid Revolver skriva till ägaren. Mm. Det är ju så uppenbart det kan bli. Inte ens då, för åklagarnas påstående är ju att filmen ingår i Rissne-nätverket, och inte ens då när personer som åklagarna menar utgör delar av det här nätverket, nämligen Louis och Belmin, kommunicerar, så omnämns filmen som någonting annat än han som den står på, eller den som står på hyren. Åklagarna menar ju att filmen är en del av Rissne-nätverket, och jag utgår från att syftet med det är att försöka knyta honom till att ha känt till de mordplaner och den vapenhantering som nätverket och Portos har ägnat sig åt. Det är ju sig inte olagligt att vara medlem i ett nätverk i bemärkelsen kriminell organisation eller sammanslutning. Men som jag förstår åklagarnas syfte med nätverksspemet, så är det väl på det sättet att man tycker att filmen han har ingått i det här nätverket, han borde ha vetat vad som var och färde. Alternativt att han har ställt upp och inte tagit reda på de rätta förhållandena kring den här hyran av bostaden. Jag menar att det finns en hel del som ger stöd för att filmen inte ingår i nätverket i så mått då att han då skulle ha varit involverad i några planer överhuvudtaget, förutom att han använts som en målvakt vad gäller bostadshyran. Hans roll beskrivs i den nätverks-PM:et som oklar. Martin Hatch, som hördes igår, han kunde inte ge några konkreta exempel på när filmen ska ha, som det heter, verkat i gatunivå och hanterat narkotika för nätverkets räkning. Utan Hatch, han hänvisade till vad han hade fått höra av andra icke-namngivna personer. Det finns inga lagföringar på filmen som har bäring på någon brottslighet kopplad till ett nätverk. Och åklagarna har inom ramen för det här åtalet bara presenterat en enda så kallad stopp och kontroll, där filmen varit tillsammans med någon av de andra som påstås ingå i Rissne-nätverket. Och det är ju där stoppet den 31 mars då han sitter tillsammans med Isse och den här Robin i Panty och möjligen någon annan i en bil. Och intressant i det här sammanhanget kring nätverksfrågan är ju också att Louise i sitt förhör säger sig inte känna filmen. Och det tycker jag också bekräftas av de meddelanden som jag var inne på tidigare mellan Milk Lobster och Papito Turco, om Milk Lobster nu skulle vara Louis, och likaså mellan Timid Revolver och Milk Lobster. Han benämns inte som en av grabbarna eller någonting i den stilen, utan den som står på hyran. Det finns meddelanden i Encrochatten som också direkt motsäger att filmen är en del i det så kallade Rissne-nätverket och därmed då inte heller en del i planeringen enligt mitt synsätt. Och det jag tänker närmast på är meddelanden som finns intagna den 30 mars där Fransson skriver till en Svanberg att räven är på rusch och Mo lika så, och att han, alltså Fransson, är helt ensam här. Det kan man inte tolka på något annat sätt än att Fransson, som alldeles oavsett vem det är, vid den tidpunkten ju inte är i Borås i vart fall, eftersom det är ju räven enligt påståendet från åklagarna, utan han anser sig vara helt ensam trots att filmen bevisligen är i Stockholm, samtidigt som Fransson skriver att han är helt ensam. Filmen åker ju inte nedåt Borås igen förrän den 2 april, har ju åklagarna visat på med mattuppkopplingar etc. Och det är ostridigt också. Sen har ju åklagarna i ett försök att knyta filmen till de här planerna och någon form av insikt i det gjort gällande att han är med när den här vouchern köps. Det är något som inte anges i gärningsbeskrivningen, men det har åberopats bevisning i den delen. Åklagaren lyfte upp det i sin plädering också, så jag vill ändå bemöta det, eftersom jag föreställer mig att det åklagarna menar är att
Filmon är insatt i vad som händer utifrån att han då närvarar när vouchern köps. Och det här, det man rent allmänt kan säga kring den här vouchern, det är ju att om man är så försiktig att man köper vouchern med kontanter, så är det ju svårt att tro att en person i sällskapet som är invigd i planerna bara ett par minuter innan voucherköpet handlar på sitt eget kort. Kanske är man inte lika försiktig om man använder någon annans kort, som filmen har gjort gällande att det är fråga om här. Alternativet är ju, om det skulle vara filmen som använder kortet, givetvis att han inte har en aning om någonting kring mordplaner och GPS-pucken. För då hade han väl knappast handlat i sitt eget namn. Så det här kortinköpet, oavsett vem det är som har gjort det, ger ju än mer stöd för att filmen är helt ovetande om vad som planeras. Jag menar att åklagarna inte på långa vägar har kunnat styrka att filmen har haft någon som helst kännedom om mordplanerna. Och med tanke på att jag menar att det är uppenbart att han inte ingår i nätverket, så menar jag att han heller inte på något sätt ens kan anses ha haft ett likgiltighetsuppsåt i förhållande till vad Hagtornsliden 32 skulle användas till. Precis som filmen själv sa i sitt förhör i kanske lite andra ordalag. Vem låter en bokning göras i ens namn om man ens misstänker att lyan ska användas som strategisk utgångspunkt i samband med att ett mord planeras? Inte heller så anser jag att åklagarna har styrkt att filmen, oaktat om det skulle anses visat att det är han som bokar och genomför betalningen för Hagtornsliden, har haft någon som helst, något som helst uppsåt i förhållande till förvaringen av de två vapnen. Jag kan tycka att det är ganska svårt att på ens objektiv grund komma fram till att man kan främja ett vapenbrott genom att hyra ett hus. Hur främjar man egentligen ett vapeninnehav genom att boka ett boende? Visserligen har ribban för vad som kan anses vara en brottsfrämjande åtgärd satt extremt lågt i praxis. Men att anse att det faktum att någon hyr ett hus i sig skulle främja en förvaring av vapen är nog, enligt min mening i vart fall, att dra det allt för långt. Men oavsett vad så är det ju samma sak med den subjektiva sidan här. Det finns ju ingenting i den bevisning som har lagts fram som ens antyder att filmen skulle ha känt till att Hagtornsliden skulle användas som förvaringsplats och två vapen. All kommunikation kring vapnen sker via Encrochat. Alldeles oavsett om tingsrätten skulle köpa åklagarnas påstående om att filmen i någon form haft uppsåt till att huset skulle användas som en trycklya, en planeringsbostad, så är det ju i vart fall enligt mitt sätt att se på det svårt att se hur det uppsåtet också i så fall skulle omfatta en förvaring av pistolerna. Sammantaget så menar jag att åklagarna har inte kunnat styrka att filmen haft någon form av uppsåt i förhållande till den här mordplaneringen. Och inte heller i förhållande till förvaringen av vapnen på Hagtornsliden i Borås. Och utifrån det så menar jag att det saknas skäl för tingsrätten att ens värdera filmens utsaga och den bevisning som har åberopats till stöd för det han säger. Min slutsats av det här, det är att åtalet mot filmen Tess van Michael måste ogillas. Och jag yrkar också att han omedelbart ska försättas på fri fot. Och till skillnad från föregående talare så påkallar vi ett omedelbart beslut i den delen. Tack. Tack för det. Vi vill inte klara, va? Eller är det någon som vill säga något mer? Nej, tack.